Välkommen till Gävles gudstjänster på nätet. Idag på 13:e dag jul är vi i Hemlingby kyrka. Ta fram en psalmbok och tänd ett ljus där du sitter och var med i vår gudstjänst. Välkommen. Hej och välkomna till Hemlingby kyrka idag. Denna 13:e dag jul. Idag är det en viktig dag. Inte bara för att vi får fortsätta att följa berättelsen om Jesus över julen här. Utan för att det också är den dag där vi avslutar den julkampanj som vi har haft i Svenska kyrkan. Som handlar om att alla flickor ska få ett värdigt liv. Och det kommer jag att beröra lite mer i predikan sen. Men vi börjar vår gudstjänst med att be. Jesus, jag tackar dig för att du kom till oss och blev en människa. Och visa för oss vad som är verkligt viktigt i livet. Hjälp oss att se vad vi kan göra med det vi har, där vi är. I Jesu namn. Amen. Kärleken världen behöver, vet vi att barnet bär. Vår långa vandring är över, stjärnan har stannat här. Änglarna ger oss hopp och tro, sjunger om fred på vår jord. Den som Gud aldrig övergav, en stjärna lyser så klart. Himmelen ligger och slumrar på jordens gula hand. Som föds tar himlen med och jorden fylls utav sång. Änglarna ger oss hopp och tro, sjunger om fred på vår jord. Den som Gud aldrig övergav, en stjärna lyser så klar. Låt oss höra det heliga evangeliet. När Jesus hade fötts i Betlehem i Judén på kung Herodes tid kom några österländska stjärntydare till Jerusalem och frågade: var finns judarnas nyfödde kung? Vi har sett hans stjärna gå upp och kommer för att hylla honom. När kung Herodes hörde detta blev han oroad och hela Jerusalem med honom. Han samlade alla folkets överpräster
och skriftlärda och frågade dem var Messias skulle födas. De svarade, i Betlehem i Judén, till det står skrivet hos profeten. Du Betlehem i Juda land är ingalunda ringast bland hövdingar i Juda. Ty från dig ska det komma en hövding, en herde, för mitt folk i Israel. Då kallades Herodes i hemlighet till sig stjärntydarna och förhörde sig noga om hur länge stjärnan hade varit synlig. Sedan skickade han dem till Betlehem. Bege er dit och ta noga reda på allt om barnet, sade han. Och underrätta mig när ni har hittat honom, så att också jag kan komma dit och hylla honom. Efter att ha lyssnat till kungen gav de sig iväg, och stjärnan som de hade sett gå upp gick före dem, tills den slutligen stannade över den plats där barnet var. När de såg stjärnan fylldes de av en stor glädje. De gick in i huset, och där fann de barnet och Maria, hans mor, och föll ner och hyllade honom. De öppnade sina kistor och räckte fram gåvor, guld, rökelse och myrra. I en dröm blev de sedan tillsagda att inte återvända till Herodes, och det tog en annan väg hem till sitt land. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Nu sjunger vi psalm 134, Gläns över sjö och strand. Tändes av Herren.
Idag så samlas vi vid krubban igen. Och den har ju följt oss över julen här i olika omgångar. Och idag så samlas vi kring en speciell händelse. 13:e dagen. Det är när de vise männen kommer till Jesus med sina gåvor. Och vi har ju herden här som redan har gjort sitt. Och han tar vi och tar bort. För vi kommer ju behöva ändra i krubban. För berättelsen har ju gått vidare. Änglarna som sjöng den vackra änglasången, den är ju redan tystnad. Och djuren som är, de får stå kvar. Och det är de vise männen som kommer till Jesus med sina gåvor. Och i många kristna länder så är det ju också idag som man delar ut sina julklappar. Och det har att göra med den här berättelsen. Att de vise männen kommer och ger sina gåvor till Jesus. Men jag skulle vilja lyfta en annan sak med er ur den här berättelsen. Eller något som kommer efter. När de vise männen har gått hem. Och det är att när de lämnar så kommer det att bli en förföljelse i landet. Och som är riktad mot barn. Och Jesus han tvingas fly med sin familj till Egypten. Och visst är det väl så, tänker jag, att när det händer saker i världen som inte är bra. Så är det ofta barnen som hamnar i kläm. Och värdigheten tas liksom bort ifrån dem. Och det är det som vi har hållit på med den här julkampanjen som Svenska kyrkan har haft. Som handlar om att ge varje barn ett värdigt liv. Och det är särskilt flickor som uppmärksammas. Och det är ju för att de lever under de absolut värsta förhållandena. Och det jag tycker om med Jesus är att han har en fantastisk förmåga att peka på det som är verkligt viktigt för oss i livet. Och när han sänder ut oss i världen för att göra det han säger att vi ska göra. Han sa en gång att det ni gör för en av dessa mina minsta, det har ni också gjort för mig. Så är det för att han själv har varit där vi är. Han blev människa. Han delade det smärtan och det lidandet som vi lever i. Och det perspektivet vill Jesus ge oss tillbaka idag. Och man skulle kunna säga att det finns många människor som är de minsta i vårt samhälle. Som far illa på olika sätt. Men jag tycker det är svårt att inte se att barnen, och i synnerhet flickorna, är de minsta av de minsta. Idag så delas det ut julklappar världen över. Och kanske har du och jag fått någon julklapp vid julafton. Men jag tänker det som Jesus vill visa oss idag, eller hjälpa oss att se idag. Det är att den bästa gåvan som vi kan ge varandra, det är vår närvaro, vår tid, vårt engagemang och vårt stöd. Och det får vi idag rikta till de allra minsta. Jesus blev ett hjälplöst barn för vår skull. Han sänder oss ut till alla de hjälplösa barn som varje dag kämpar för sin värdighet. Sina möjligheter som inte har det. Och i det så vill han sända oss med hopp, med stöd och med nytt liv. Första natt. Vem har flätat kronan av strån kring din panna? Vem har fört i vise till vårt stall, min kära skatt? Är du en av tusen små?
Vi ber vår förbön. I tider av oro och ovisshet kommer vi till dig, Gud. Vi tänder ett ljus. Och ber för alla de av oss som lever på flykt. På flykt från krig och konflikter. På flykt från skadliga relationer. Vi ber om fred och möjlighet för alla människor att skapa sig ett tryggt liv och ett tryggt hem. Vi tänder ett ljus. Och ber för alla barn och alla barns rätt till ett värdigt liv. Ett liv där barnäktenskap, könsstympning och övergrepp inte finns. Hjälp oss, Herre, att bryta skadliga traditioner. Vi tänder ett ljus. Och ber för alla de av oss som lider. Lider av sjukdom, av ovisshet och oro och lider av ensamhet. Hjälp oss, Herre, att finnas för varandra. Att ge varandra verktyg att ta sig igenom lidande och att bära varandra. Och vi tänder ett ljus
Vi tänder det här i kyrkan och runt om i världen och ber för det som vi var och en tänker på. Tack Gud att du bär oss alla och allt som finns till i ditt ljus. Amen. Och så ber vi den bön som Herren har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Nu sjunger vi tillsammans psalm 116. Nu tändas 1000 juleljus. Gudstjänsten från Hemlingby kyrka är slut. Och om du vill bidra till kollekten som går till ACT Svenska kyrkan så gör du det via swishnumret som syns alldeles strax. Våra gudstjänster på nätet kommer att fortsätta de kommande månaderna. Där ses vi på distans men firar gudstjänst tillsammans.